Jag som är och du söker aktör i film. Och vi ska göra en ny inspelning av Hon dansade en sommar. Jag vet, den var med Sylvester Stallone. Jag är fullt ut lika bra. Är det fri korva mellan tagningarna? Jag är fullt ut lika bra som Ingmar Bergman. Jag vet, det var han som gjorde de där sällskapsresorna. Har du varit med och kört in några andra mullar då? Jag har varit med en stund sen Sirpa kastade ut mig från balkongen. Du ska spela mot Helena Bergström. Jag vet, hon jobbar på Konsum i Finspång. Jag är fullt ut lika bra som Ingmar Bergman. Jag vann en fisketävling en gång. Vi börjar med de romantiska scenerna på tisdag. När blir det korva? Det är bra att ha bytt om till svartvitt. Jag kan det mesta. Du kommer och simmar in i viken passionerad. Gudrun sitter på klippan, va? Jag ska sova en stund. Simma passionerad. Helena Bergström kunde inte komma, så jag får tag i Gudrun Schyman istället. Du vet, jag är sann finländare. Det kan bli problem med personkemin. Du är fullt ut lika bra som Ingmar Bergman. I så fall måste jag ha 1500 extra och korva extra. Nu har Gudrun lämnat återbud också. Väck mig nästa tisdag. Ja, vi får avbryta. Är det korva till mig nu? Jag ska fixa så att Molly Streep kommer hit nästa vecka. Jag vet, hon jobbar på McDonald's. Hon kommer från USA. Jag vet, hon jobbar på McDonald's i USA. Är det korva till mig nu? Är det korva till mig nu? Korva Timo, korva Timo.